Jackie Lawrence, stealing my heart. Clouding Wolfie, make me hallow the moon. And you're a fine fish in this lagoon. Clear the now, you so beguiled. Even though you act so vile. And do says Stone Cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Jag har någon aning om vilken som är Twilas dörr. Det är den här. Twyla har det coolt hemma. Du ska få se. Hej, Gastar. Kom in. Tack, så coolt. Jag älskar ditt hus, Twyla. Det är så du. Går du inte vilse? Det är lätt när du väl har vant dig. Snälla, var försiktig med den där lådan. Det är min pappas. Monstret under sängen. Den vill vi liksom inte öppna. Okej, jag ska hämta lite snacks. Cleo, Twyla sa att vi inte fick öppna lådan. Alltså, jag skulle aldrig vara så oartig eller nyfiken så att jag öppnade den. Okej, jag ska bara kika lite. Vem släppte ut mardrömmarna? Det kan ha varit... vem som helst. Twyla, kan du få tillbaka dem in i lådan? Jag vet inte hur. Jag tar hand om det här. Lyssna, mardrömmar. Bara packa er tillbaka i lådan nu, genast. Sådär. Instruktionen här säger, få tillbaka mardrömmarna i lådan genom att säga det magiska ordet. Vilket är det då? Abrakadabra. Hokus pokus. Tada! Imse vimse i lådan. Det är lövlöst. Gå tillbaks in i lådan, mardrömmar. Snälla. Jag antar att snälla verkligen är det magiska ordet. Ja, jag sa ju det. Wow, det var kul. Jag har en idé. Vi öppnar min pappas andra låda. Nej, faktiskt. Kan vi inte bara sitta här och plugga? Snälla.